Sport. Ett. Två. Kör. Utifrån nummer 6 Cornerstone på väg till ledningen före nummer 1 Unique Rose, 4 Abina Moon, 5 A True Face. Galopp för 7 Itsumi Benoit, markförlust också för 3 Higher In Park Racing. 1 Unique Rose i ledning före nummer 6 Cornerstone. Sedan är det 4 Abina Moon, 5 A True Face, 2 Teton Special Honor. Lucka till 3 Higher In Park Racing. Galopp för nummer 5 A True Face. Ett Unique Rose leder före 6 Cornerstone. 500 meter öppnades efter 1.19. 1 Unique Rose, 6 Cornerstone ute som första häst i andra spår. Rygg på ledan 4 Abina Moon. Fjärde häst nummer 2 Teton Special Honor. Liten lucka till nummer 3 Higher In Park Racing. Stor lucka till 5 True Face. Men det är ett Unique Rose som leder. Strax framme vid passering 1000 meter. Efter en 19,2. Har 6 Cornerstones nät på utsidan. Tredje hästen nummer 2 Teton Special Honor. Sedan nummer 4 Abina Moon och 3 Higher In Park Racing. Lucka till nummer 5 True Face. ...850 meter återstår. Det är nummer 1 Unique Rose som är i ledning. Snett utvändigt 6 Cornerstone. Ryggledan för nummer 2 Teton Special Honor. Längre ner i andra spår då som fjärde häst nummer 3 Higher In Park Racing. Avslutar gör nummer 4 Abina Moon. Sida vid sida. 1 Unique Rose, 6 Cornerstone. Tredje häst 2 Teton Special Honor. Hästarna strax ska in i sista kurvan. Invändigt 1 Unique Rose, utvändigt 6 Cornerstone. Tredje häst 2 Teton Special Honor. Galopp för 6 Cornerstone. Då är det nummer 1 Unique Rose i några längders ledning före 2 Teton Special Honor. Hästarna strax kommer in på upploppet. 1 Unique Rose leder före nummer 2 Teton Special Honor. 1 Unique Rose, 2 Teton Special Honor närmar sig. 1 Unique Rose, här kommer 2 Teton Special Honor. Här kommer också nummer 6 Cornerstone tillbaka. Men det är nummer 2 Teton Special Honor.